Det viktigaste kraven med den nya maskinen var framför allt att maskinen ska packa tillräckligt snabbt. Sedan är det också att den ska packa tillräckligt noggrant så att vi inte har något större svinn i packprocessen. Och den tredje anledningen till varför vi vill ha en ny maskin är ju att den ska vara säkrare för vår personal som ska köra maskinen. Vi jobbar alltid väldigt långsiktigt med allt vad vi gör, så vi räknar med att den här packmaskinen kommer vara i drift här på plantskolan i de närmaste troligtvis 25-30 åren. Jag och några av mina anställda har vid upprepade tillfällen varit ner till konstruktörerna på Österbergs och tillsammans med Stora Enso varit med och utvecklat den packmaskin som finns här idag i ett väldigt nära samarbete för att komma fram till en så bra produkt som möjligt.